Okej, nu ska jag ha en liten rundvisning. Vi ska gå och se vad vi har planterat. Okej, då ska jag komma upp här. Okej. Kan du visa var kojan ligger? Ja. Kom. Var ligger kojan? Ska vi gå, Agnes? Ja, visst tagad. Kom, vi ska gå och göra marshmallow och spinnarna också. Nej, du är utan nu. Det är inte lätt första gången. Jag fattar ingenting. Vi har planterat morötterna och rödbetorna och pomporna. Kom, jag ska visa. Ja, jag ska visa dig vad vi har planterat dem. Kom. Kom. Vad heter din dotter? Rebecka. Rebecka, kom. Jag ska visa. Ser du? Det här är små morötter som växer här. De här, ser du en rad? Och det här är små rödbetor. Wow. Och det här är små pumpa. Här kommer en pumpa växa snart. Många. Kan du räkna hur många de är? Nio pumpor. Nio pumpor har hittat, men då finns nästan rätt, ja. Och här är det ju morötterna igen. Ser du två rader? Ja. Men de har bara börjat växa. Kom. När gjorde du dem? Och det här är större pumpor, men de har fått frost. Så de har blivit frostskadade. Så vi ska plantera dem där hit. Ja. Men här är en liten pumpablomma. Ja. Så där kanske en pumpa blir till. Ja, just det. Och här är det små rödbetor. De här växterna. Ja. Och här blir det också morötter. Jag gillar morötter. Och här blir det blommor och tulpaner. Oh. Det här är koriander. Jag har en, vad heter det? Va? Jag fångar den. Och det här är koriander. Men det här är små bönor. Men någon har ätit upp deras blad faktiskt. Ja. Det kommer, eller så är det vinden. Kanske vinden har dragit ner dem. Svårt att säga. Och det här är potatis som växer här. Oj, ja, jag ser en potatis redan. Ja. Men det är mamma potatis. Där är potatis. Det som du ser, det är mamma potatis. Ja. Jag ser massa potatis här. En, två, tre. Ja, det är 22 stycken här. Oj, oj, oj. Och här är dill. Ja. Och här är små lökarna. Mm. Och här är såna där blommor. Mm. Och här är också blommor. Ja, fint. Och nu ska vi gå och se tältet. Vilken undervisning! Det är en rundvisning. Så att du kan förstå hur vi bor här. Rebecka, vill du se tältet? Ja. Men vi går nu. Och det här är ju, man kan sitta här och vila ifall du vill sen
Ni kan komma och sitta här i det här rummet, på den här soffan. Ja. Ser du en soffa där? Ja. Det börjar regna. Nej, det är bara... Och här finns ett rum under eken. Ser du, det här är eken. Ja. Och här finns tältet. Här kan man komma och sova. Vems tält? Det är min tält. Här kan man komma och sova. Och här finns en vikingatrappa. Ser du? Här har vikingarna haft trappa. Var? Här. För det var, havet var tidigare här. Aha. Hur vet du det? Det vet vi. Och det var vattnet här. Och här kom de med båtarna och gick ner. Men nu ska vi gå till diket. Är det snyggt i diket? Diket, ja. Jättefint. Vi kan gå först. Så du har roligare. Du kan gå först. Ser du stigen? Ja. Så följ bara stigen. Här. Vilken runda. Eller hur? Uh-huh. Och här har vi vattnet som vi vattnar med trädgården. Du kan gå och se diket. Uh-huh. Och så går vi sen tillbaka. Wow! Jättefint ju. Eller hur? Och här är ju häst. Travstigen. Så travar här. Ja, det. Hästarna travar här hela tiden. Ja. Hästarna som springer. Ja, visst. Ja. Vill du gå och kolla vattnet? Ja. Ja, men gå ner till vattnet. Det finns en trappa där. Jag kan kanske gå emellan er. Ja. Hjälpa till. Ja, nu ska vi gå. Var försiktig bara, för det är lite halt. Fiskar här. Va? Men det finns inga fiskar, nej. Finns det inga fiskar? Nej, det finns inte ens grodor. Jag tror att den har torkat ut några gånger. Ja. Så man skulle kunna ta hit fiskarna och grodorna så de kan återuppstå här. Ja. Nu går vi tillbaka. Ja. Det här kan vara vår vikingaborg. Det är ju vikingaborgen det här. Vikingahögen. Är det? Ja. På vilken tid då? Ja, ungefär 1000 år sedan bodde de vikingarna här. Fanns det hus då? Här då? Vad sa du? Fanns det hus här då? Ja, det finns till och med husgrund här. Ja. Ungefär där elden är. Det där är vikingahuset. Mamma, du går fel håll. Eller? Nej, det är rätt håll. Mamma går precis som mamma ska gå. Men du kan krypa in i tältet medan det regnar. Vill du? Ja, kom. Här, jo då, här kan man krypa in. Jag ska bara öppna fältet. Men jag menar myrar. Ser du? Bella, går inte i vattnet. Gå dit. Gå dit uppe. Jag ska bara kolla lite. Kan gå in. Akta så myrarna kommer. Det gör inget. Ser du? Ja. Där vidare finns...
Ser du, det finns inget vatten på den där. Ja, men jag skulle kolla. Mm. Nu går vi upp. Det har ju regnat ordentligt. Inte heller vad de heter på svenska. Johanna, kan du de här blommorna? Vad de heter på svenska? Hundkex är det. Va? Hundkex. Eller... De här blommorna. Vita. Ja. Hundkex. Hundkex? Eller nej. Kanske att det är hundkex. På lettiska heter de madara. Aha. Och de här kan ni också, va? Hundkex. Liljekonvall. Men de här heter liljekonvall, precis. Men vi har inte... Vi har inte planterat dem. De var här redan. Och där växer nypon. Här. Och här är ju... Det här är morötterna. Ja, och det här... kommer hit igen när det växer morötter. Precis. Och här växer pumpor. Här växer pumpor. Men här växer... morötter. Nej, det här är... rödbetor, den där. Två rader rödbetor och morötter här. Vad är de här då? Och det här är pumporna. Mm. Och det här är morötter igen. Två rader. Och så finns det... Mm. Och här finns det sån där surblad. Har du sett dem? Nej. Smaka. Kan man äta surblad? Ja. Du kan smaka på dem. Är de goda? Ja. Kan man svälja? Ja, och man kan göra soppa av dem, surbladen. Som spenatsoppa, men det blir surt. Kan jag få till? De är inte så många där. Den kommer dö ifall vi tar för många. Men det blir fler där. Kom. Och de här blommorna är andra blommor. Det är inte samma som madara. Men jag kan inte namnet på de här. Och här är stora myrstacken. Mm. Ser du? Och här är pumporna som har blivit frusna av frost. Men här är en liten pumpblomma redan. Det kanske blir en pumpa där. Vi får se. Och här är rödbetorna igen. De här är rödbets. Ja. Och här blir morötter. Och här är blombladen. Och det här är från... Pumpan. Nej, det här är lök från... rödbetor. Tulips på engelska. Tulpaner. Försiktigt. Så nära. Så det här är ju koriander. Och det här är... Koriander är en slags krydda. Ja. Och det här är väldigt härliga bönor. Mm. Och här växer potatis. Och det kunde ju han. Och där kan du gå och ta surbladen. Vart är surbladen? Där. Är de? Precis. Får jag ta två? Ja, du kan ta två där. För de är många där. Du kan ta en där. Kan man dö om man äter? Nej då, de är nyttiga. Jag kommer snart. Ska jag ta? Ja. Jag vet vad det där är. Ja. Jag tror att jag vet. Sill! Nej, jag tänkte säga det. Vadå? Vad heter det? Sill. Nej, inte sill. Sill. Sill är en fisk. Jag vet. Men det här är väldigt likt. Det är dill. Ja, just det. Och det här är ju löken. Den små löken som kommer bli stora. Och det här är blommor. Det kommer bli blommor här. Och det här kommer bli blommor också. Och nu ska vi visa dig tältet. Är du vår gudmor? Är du vår gud? Jag är urfolkspräst. Vikingatidernas gyja. Och här är soffan ni kan sitta på. Och här är eken.
Det är ett heligt träd för vikingarna. Och sen kan det komma ett helt. Och här är lilla tältet där vi har sovit. Har du sovit där? Ja. Man kan sova här. Har du fått myggbett? Nej, det finns inga mygg där ju. För kom, det går i sänga. Vem har du sovit där med? Jag har sovit där. Kom, bara du. Och min mamma har sovit där när hon var här. Gör inte sönder den. Nej, man måste dra i dem där. Okej. Okay. Så, du kan se. Men det har gått in lite vatten från regnet, för det har regnat nu. Men det är inte så farligt, det är bara... Kom, nu går vi till vikingatrappan. Nu ska vi gå vikingatrappan. Du kan visa vad det är. Ser du att man kan se att det har gjorts en trappa här? I stenen. Ja. För vikingarna bodde här när det var hav här. Havet var väldigt... Här var hav. 1000 år sedan. Så de gick ner till vattnet. Vad är det? Ja, det är en trädbuske. Men jag kan inte på svenska vad det heter. Men på lettiska heter det lasda. Vänta, vad står det här? Det här var ett hus förut. Det är nötträd. Vad heter nötträdet på svenska? Nej, vänta. Ekollon. Nej, ekollon finns på eken. Men nu ska vi gå till diket. Mm-hmm. Där finns det vatten. Ja. Och dit skulle man kunna ta grodor ifall ni vet var grodor finns. Finns det grodor där? Inte nu, men vi skulle kunna plantera in några så de växer till där. Kan man det där är fel löv. Nej. Man kan ju ta och åka det någon... Det där är fel löv. Nej. Det gör inget. Men man skulle ju kunna... Ta en hink och åka någonstans och plocka upp några grodor och ta dem hit. Jag såg några i sjöngen. Jättemånga svarta. Vi tog med 4 stycken. Mina kompisar tog med 4 stycken och släppte upp. Vad heter de andra i sjö? Ja. Och så skulle man kunna plantera in några fiskar här också. Det finns inga fiskar. Är det dött här? Ja, det finns inga fiskar eller grodor, vad jag har sett. Och jag har varit här mycket. Det här fåglar nu. Vill du gå fram till vattnet? Men då får man gå i mitten, för det är lite halt. Det är lite halt. Där. Så jag kan hålla er. Nu. Mm. Så fint är det. Jag kan till och med ta en sån här gräs. Kan man bada här? Nej, det är lite geggigt. Men man skulle ju kunna rensa upp det. Men i nuvarande skick är det inte roligt för det är svart geggigt där. Nu går vi tillbaka. Man skulle kunna satsa och få att rensa upp det och ta hit lite sand och ordna det till en sån där plats där man kan gå ner och tvätta av sig. Stiga in och tvätta av sig åtminstone. Vad är det? Det är röttet träd. Kan du mycket om naturen? Ja, det kan jag. Gillar du NO? Vem? NO. Menar du naturkunskap? Ja. Ja, visst. Det är ju vetenskapens bas. Man lär sig alla ämnen. Och det är ett magisk vetenskap. Det här är samma. Liknande, ja. Precis. Men hör det, kolla. Varje gång jag går här så låter det. Ja, visst. Tänk om man kunde göra en koja. Ja, det kan man ju. Men det behöver inte du som har en tält där.
Får alla gå in där? Nej, men ni får göra det. Ifall ni vill vila upp er någon gång här. Ska du ta det till elden? Ja. Här får du också in på. Va? Här får du också in på. Vad sa du? Här bodde den där tjejerna för några. Den där tjejerna äter såna här. Jaha. Det är ormbuskar. Du kan ta det där bladet och ta den till mamma. Ormbuske. Du kan ta ett snyggt blad. Du har ju sönder den här. Men ta ett nytt blad och ge den till mamma och så blir hon glad. Ja, precis så. Oj, man hörde någon prata. Rebecka älskar här kommer. Nu går vi här. Och här kan man sitta också. Kollar. Precis.
Ja, väldigt fint är det. Lite lite nedzon, men det är inte alls. Nu kan du ta den korta sitten längre, det kan jag lova. Behöver du en stor? Nu måste du ha en lång pinne. Okej, köpa den där. Nu måste du ha mycket lång pinne. Kan man göra den till mig? Det blir för varmt att stå så nära så då. Oj.
hettan. Ja, annat än när vi började. Men, kan du göra den till mig? Vänta, jag är här nu med filmandet. Och den höll ju på att fläckas också. Den här! Ska man ta den här? Det är som är lite farligt för det kan brinna liksom under marken. Men det är en klippa. Det är en klippa här. Jag vet inte hur djupt det är. Jo, det är klippa här. För där är ju klippan idag. Så det är ingen fara. Ja, jag skulle vilja känna med spaden när det är. Du kan ju ta spaden, den finns här. Men jag skulle vilja att du filmar mig också. Klippan ska egentligen rensas. Jag. Ja. Jag ska gå till din son. Ja. Och du kan ju hålla här uppe så den inte ramlar. Ja, just det.